Vi får ofta sälj och VD:ar som kommer till oss med en fundering, och den handlar om att de har duktiga säljare i sitt team som stänger affärer. Så ibland så känns det som att, ja, men behöver man verkligen en bättre säljprocess, eller räcker det med att helt enkelt ha bra säljare som gör sitt jobb? Så grejen är att här är några saker som vi har sett att de ändå brottas med, även om man har duktiga säljare som stänger affärer. Och det handlar om att när man inte har strukturerat upp sin säljprocess så uppstår alltid några problem, och det är de här problemen som jag tänkte ta upp idag. Så fyra saker specifikt som vi ser i de här fallen. Så nummer ett. Ja, du har duktiga säljare, men du vet inte egentligen vad som fungerar. Och det gör att det känns som att du förlitar dig väldigt mycket på individer, och så fort de här individerna antingen försvinner eller går på semester eller sjuka, så är det plötsligt så slutar saker funka och du har inte kontroll över din process egentligen. Du förlitar dig bara på enskilda personer som gör sitt jobb. Nummer två är att resultatet blir väldigt varierat, och det beror på att det handlar återigen om individer. Om den individen kanske har en dålig dag eller en dålig vecka eller är borta, så varierar plötsligt resultaten väldigt mycket. Nummer tre är att det blir väldigt svårt att veta hur mycket som är på gång att stängas. För när du inte har saker i en tydlig process och vet hur långt de har kommit och inte bara kan se hela bilden liksom på ett ställe, så blir det väldigt stressigt att hela tiden bara känna att det är ett stort mörker här. Helt plötsligt kommer det in affärer, men du kan inte riktigt veta hur mycket har vi på gång och hur ser det ut inför kommande månader. Och sen slutligen så känner de också den här oron över att saker faller mellan stolarna. För att återigen, när man inte har saker nedskrivet i en tydlig process med checklistor på vad som ska göras i olika steg, så blir det väldigt stressigt att inte veta. Har vi gjort allt vi ska göra, eller har någon råkat glömma någonting? Man har ingen kontroll. Så hur kan man då få kontrollen utan att behöva göra ett jättejobb? Och det är faktiskt inte så svårt, för det enda man behöver egentligen, det är att ett, ha skrivit ner sina steg. Vilka steg går säljprocessen igenom, och vad är det som måste göras i varje steg? Så till exempel i vårt fall så har vi, ja, men vi ska ha gjort en kvalificering innan ett demo för att veta att vi är rätt match för kunden. För annars så riskerar vi att lägga en massa tid sen på att försöka stänga affärer där vi inte riktigt passar egentligen. Nummer två så går vi alltid igenom en demo. Nummer tre så vill vi alltid att kunden ska testa. Så det här är bara väldigt översiktligt. Och så man ska skriva ner de här stegen och vilka steg ska affärerna gå igenom. Och sen så skriva ner en guide över vad man kan säga, vilka saker som kan hända i olika steg och hur man ska hantera de olika situationerna. Och nummer tre, sen faktiskt ha ett ställe där man loggar allting. Där man håller koll på vilka affärer har man på gång, vilka steg är de i och vilka saker har gjorts och inte gjorts och vilken kommunikation har man haft. Så det här för ju oss in på CRM. Ett CRM kan ju betyda allt från att bara ha papper och penna till att ha ett riktigt CRM-system. Grejen är att man behöver inte så avancerade CRM-system. Så det är väldigt mycket hype där ute. Det är väldigt mycket så här, jättefina funktioner, bla bla bla. Men egentligen så behöver man inte särskilt avancerade saker för att utföra ett bra jobb. Det är bättre att ha ett system som är lätt att jobba i, där man bara loggar saker, än att försöka ha en extremt stor, integrerad, superavancerad process. För det gör bara att man faktiskt aldrig kommer till skott. Så börja med något superenkelt, bara där du kan ha dina steg, där du kan ha koll på dina affärer. Ett system som hjälper dig helst att kommunicera med dina kunder på ett enkelt sätt, genom att till exempel synka mail och andra sådana här funktioner. Kanske ha mallar i sig som ger säljarna tips när de är i olika steg, vad man kan skriva med olika mallar man kan ha.
Men framförallt att det ska vara lätt att jobba i. Och sen att ni inte heller binder upp er allt för långt, utan att ni kan köra, komma igång, lära er och sen se vad som funkar för er och förbättra över tid. De här mer avancerade sakerna, det är bra att tänka igenom, men inte på bekostnad av att faktiskt starta. Det är bättre att starta, lära sig och sen under den tiden när man faktiskt har fått den där initiala nyttan och inte bara vänta med att faktiskt få nytta, då kan man börja fundera på vad, hur kan man göra det riktigt bra? Så, gillade du videon? Tryck på like, prenumerera för att få fler liknande tips. I kommande videor så kommer vi även att demonstrera specifika funktioner i vårt CRM, men det kan appliceras egentligen på vilket CRM som helst. Så prenumerera för att inte missa de här demovideorna.